Bergendahl heter jag och jag är talesperson för Klimatalliansen och jag ställer också upp i riksdagsvalet för Klimatalliansen. Och jag har aldrig varit politiker förut, aldrig stått på torg och snackat. Men jag gör det här för att det är inget annat parti som tar klimatet på allvar. Så därför måste vi in i riksdagen och vara blåslampa mot de andra partierna så det sker någon omställning för en gångs skull. Jag har 3 döttrar och jag är jätteorolig för deras framtid. Och det är därför jag står här och snackar om klimatet och klimatalliansen. Om man tittar på vad regeringen har åstadkommit de senaste 8 åren, den grön-gröna regeringen, så har de i genomsnitt lyckats minska utsläppen med 0,5% per år. Och nu säger Världsnaturfonden och forskare att vi måste minska 10-20% per år för att nå Parisavtalet. Och anledningen att vi måste hålla Parisavtalet, det är att Parisavtalet säger att vi måste hålla temperaturen under 2 grader. Och anledningen till det är att om vi når upp till 2 grader så finns det stor risk att vi får självförstärkande effekter. Så att temperaturen drar iväg upp till 4 grader ännu högre. Och 4 grader kanske inte låter så mycket, men det är en total katastrof. Det innebär konsekvenser stora som ett globalt kärnvapenkrig. Det är så illa med klimatförändringarna. Och sen kan vi också titta på vad regeringen har åstadkommit mer. De missar 15 av 16 miljömål utsatta av Naturvårdsverket, deras egen myndighet. De har tillsatt ett klimatpolitiskt råd som var till för att vi skulle hålla oss i linje med Parisavtalet. Och klimatpolitiska rådet gick ut nu i våras och sågade regeringens arbete med punktknölarna för att de inte tar de utsläppsminskarna som vi måste ha. Så att vi måste få ner utsläppen nu med detsamma. Våra förslag är exempelvis att vi måste ta bort subventionerna till fossilindustrin. Idag lägger regeringen mångdubbelt mer i subventioner till fossilindustrin som raffinaderier och flygindustrin än vad de lägger på omställningen. Och jag kan nämna flyget bara som exempel. Flyget betalar ingen klimatskatt, klimatavgift. De betalar ingen skatt på sitt bränsle. De betalar ingen moms på utrikesflyget. Så det är i princip skattefritt allting de sysslar med. Och ändå så pumpar staten in miljarder i SAS för att hålla dem under vingarna. Och om vi tar de lokala flygplatserna runt omkring i Sverige så ägs de flesta av Swedavia som är ett statligt bolag. De får också miljarder i stöd. Och till råga på det så finns det massa flygplatser runt omkring i Sverige som ändå inte får det ekonomiskt runt. Och då går kommunerna in och driver flygplatserna med skattemedel. Att vi subventionerar flygindustrin så till den milda grad mitt i en klimatkatastrof är totalt vansinnigt. Och för mig som pendlar mellan Stockholm och Malmö, jag brukar titta på priserna på tåg och flyg. Och de flesta gångerna så är det billigare att flyga upp till Stockholm och ta tåget. Och hur ska det vara? Ska det vara så att vi måste betala för att vara miljövänliga i det här landet? Ja, vi vill ha en förändring. Bort med subventionen till flygindustrin. Och gör en omställning nu med detsamma. Samma sak för övriga delar av samhället. Vi måste förändra vårt jordbruk. Vi måste gå över till mer växtbaserad mat. Vi måste öka skatt på kött. Vi måste ändra skogsindustrin. Vi måste sluta med kalhyggen. Vi måste sluta använda vår skog till biobränslen. Så om ni är oroliga för klimatförändringarna, ta en flygblad från någon av mina vänner som står här och delar ut. Läs på och lyssna på vad vi säger. Vi måste få till en förändring nu med detsamma. Jag är som sagt från Pontus Bergendahl och jag är talesperson för Klimatalliansen. Jag ställer också upp i riksdagen. Tack så mycket! Bravo! Kan jag få säga